Tack. Ordet för anförande. Bra. 31 dagar efter valet i en riksdag som först avsatte Stefan Löfvens regering. Att Vänsterpartiet ska få över den nya regeringen, det verkar inte heller en tillträdande med samma värderingar och samma engagemang som vi skulle ha regerat. Talare anmälda, är överläggningen därmed avslutad. Svaret är ja. Beslutet ska